Hallå, hallå där ute. Ni som gillar whisky från Skottland och från öar. Mm. Och rökig och karg och ja. En vulkanö. Faktiskt. För det är inte... Isla är ju ingen vulkanö. Men Skye är en vulkanö. Mm. Det ser det visst inte jag. Man lär sig någonting när man umgås med Beppe som du vet. Om ni går och... jag tänkte säga hyrfilm, men det är väl ingen som hyrfilm idag. Det är bara jag som är gammal gubbe som tycker att man kan göra det. Men om man tittar på en film med Michael Fassbender när han spelar Macbeth. Mm. Så är det extremt cool natur i den filmen. Och det är filmat på Skye. Mm. Mm. Alltså, nu ska ni veta. Vi hade en... Du och jag hade så här att våra tittare ställer frågor. Avsnitt, minns du det? Ja, ja, ja. Och då pratade vi om dina tröjor du hade tagit när det stod så här. Alltså det var en massa film... Ja, film och hårdrock. Film och hårdrock, ja. Och att du har ett stort intresse av film. Ja. Och otrolig kunskap. Jag vet att vi var i Skottland en gång, och du och jag. Och så var det sån här frågesport på en pub. Ja, ja. I Skottland. Och alla filmfrågor. Det var i Campbelltown. Ja, då satt vi. Ja. Ja, och då satt vi där i en bar. Ja, i en pub. Ja. Och så hade de så här... sin kvälls aktivitet med den quiz, för alla som var i puben. Ja. Och så fort det var filmfrågor hade Beppe alla rätt liksom. Ja. Fullständig kontroll på alla filmfrågor. Ja, men det gillar jag. Ja. Nej, men det är bara en anekdot. Mm. Ja. Vi ska prata Telescope Skye, yes. Som är en nyhet på svenska Systembolaget. Ja. 399 spänn. Men jag känner igen den! Ja, men jag är nästan säker på att den här har funnits i tax-free-utbudet tidigare. Ja, det är möjligt. Jag vet inte varför jag känner igen den så. Men jag är nästan säker på det. Ja. Men alltså, Talisker... Jag brukar gilla Talisker. Jag också. För det var rökigt. Ja, för den är inte... Det är ju en liten annan rökighet än Isla. Det är en sötbitter rökighet. Jag vet inte hur jag ska förklara. Och whiskyn är ju lite mer havssältig, tycker jag. Det här är så här minnen man har. Ja, jag vet. Men det är så man... Ja. Vi fick ju leta i våra kartotek, liksom. Och ja, det kanske är... Ja, den är influerad av havsvindar och saltvatten. Och de har ju liksom i sitt PR-material så satsar ju Talisker mycket på att vara havet. De sponsrar båttävlingar och det ena med det andra, liksom. Ja. Ja, de hade bara titta. De hade någon tävling som skulle åka från Skottland över till USA. Ja, roddtävlingar. Det här är ju en PR-bild. Ja, absolut. Havet och en tävling. Ja. Men, ja. Ja, vi... Ja. Alltså, folierycken och Beppe, de är ofta. Ja. Det blir mer och mer här. Men, alltså, Telska, jag tycker du brukar vara en kompetent, bra whisky. Ja. En sån här nörd-historiegrej som kanske inte folk känner till, att långt, långt, långt tillbaka i Talisker's historia, då var det faktiskt trippeldestillerat. Okej. Det är inte så många som vet. Det hade jag aldrig trott. Nej, det var det långt, långt, långt tillbaka. Ja, absolut. Och tydligen i destillerat så har de någon slags tredje panna som bara står där. Har jag för mig att jag har hört talas om. Nu provar vi Talisker Skye. Yes. Ganska rökig snok. Mm. Och maltig bakgrund. Mm. Det är så här maltsöt. Mm. Den är väldigt maltsöt. Mm. Den är röksöt, maltig söt. Ja. Alltså det, bägge är lite gått så söta hållet. Och i bakgrunden finns det liksom som någon slags sälta. Mm, det gör det. Det är en sälta som... Jag skulle vilja saltat träplanka i bakgrunden. Ja, som har legat i havet. Ja, faktiskt. En havsplanka. Virke liksom. Ja, som har sugit åt sig av saltet. Mm, spännande. Mm. Det är... Och heter den här snusen som... Det är inte snus, utan så här små svarta grejer som står på underläppen. Ja. Ja.
Var de i kära liksom. Ja, var de i lådor? Ja, plåtlåda. Ja, så här. Jag kommer inte ihåg det. Nej, men du vet vilka jag menar. Ja. Alltså, du har den tonen i det här. För mig är det här råbarkat. Mm. Det är havsnära. Det är på något sätt ropar det ursprung. För mig ropar så här filmer, du som är filmnörd. Mm. Filmer, gärna B-filmer, alltså nu är inte en B-whisky, men B-filmer ifrån skotska där de ska, eller England, Skottland, Irland, där de rider omkring på små hästar och sjunger och skriker. Ja, men alltså, ja. Det är sorts ursprungston. Jag tycker liksom det, jag tycker det skriker kust, ja, liksom. Ja, det är kust. Ja, havskust. Och jag tycker på något sätt så finner jag någon slags släktskap mellan Paltney och Talisker. Fast Talisker är mycket mer rökig. Ja, Paltney är mer delikat, fast den inte är delikat. Men i sin ton är det mer delikat än vad den här är. Det är liksom en rökig Paltney, tycker jag, Talisker är, på något sätt. Känns det som. Jag skulle kunna bli kär i Talisker. Ja. Jag föredrar den här råbarkade råheten i rök och ton och salmiak mot jämfört med Islay whisky. Ja. Så jag föredrar också det här faktiskt. Mm. Det gör jag, helt klart. Jag tycker det är en trevligare whisky på alla sätt. Jag håller med. Och jag föredrar ju för Ledjeg, föredrar jag också framför Islay. Mm. Men den har samma... Ja, det finns en viss... Jag har också ett släktskap där. Råbarkade ton, liksom. Där. Obändigt. Det är liksom... Du kan inte tämja det. Det är för hårt. Det är för kaxigt. Det är för... Och samtidigt så finns det någon slags... I Talisker så finns det någon slags... Någon nakenhet. Alltså, röken ligger inte som en ridå. Utan den liksom... Ja. Nej, det är som en rock som du kan lästa av. Ja. Men under är du helt naken. Ja, men lite grann. Den här skinnrocken på något sätt. Och ja, det finns läderton, finns tobak. Det är jättemycket sånt. Ja. Det är galet mycket sånt. Och, ja, det är en... För mig är det en avgrund. Alltså, du sa att det var en lavaö. Det är en vulkanö. En vulkanö. Ja, sky. Alltså, och den här visken skriker det för mig. Liksom. Mm. Och, ni som älskar Islay whisky... Jag säger bara att här har vi råheten. Man kan tycka att en Laphroaig eller en Lagavulin eller en Ardbeg eller vad fan vi nu är. Men här är råheten. Ja. Här finns den här ursprungskraften. Manlighet. Till och med manlighet kan jag känna den här. Ja, det finns. Ja, jag föredrar ju den här faktiskt. Det var kanske föredrar. Ja, jag vet inte. Den är... Nej, jag gillar den. Den är bra. Och den här är på... Vad är Talisker ska brukar ha? 40? Det är 5,8. Den brukar ligga på det också. Ja. Ja, jag tycker den är cool. Jag ska gärna åka till den här igen faktiskt. Ja, tydligen finns det en bro. Så det är bara att åka på en bro över. Oj. Och det finns ju ett till destilleri på den här ön idag. Ja, just det. Det stämmer. Nyöppnat. Ja. Jag kommer inte ihåg vad den heter så här nu, men det finns två destillerier på Sky faktiskt nu. Ja, nej, men det här... Ja, jag gillar det. Jag gillar Talisker. Det här är inte vackert. Nej, det är det inte. Det är så långt från vackert det kan komma. Det är bara råbarkat. Men det är gott. Det är sjukt gott. Det är sjukt gott. Ja, den är god. Absolut. Ja, är vi nöjda så? Ja, alltså jag önskar att ni... införskaffa en sån här för 309 spänn. Ja, det är bra pris. Ja, alla Islay älskare. Prova Talisker Sky. Mm. Så ska ni få känna på råhet. Ja. Det vill prata ursprung. Lava som bara väller fram. Liksom. Ja. Galet. Ja, gott. Det är gott. Det är gott. Det är så. Slantje.